Den här utbildningen handlar i första hand om affärsutveckling och faktiskt pengar, kostnader och intäkter. Men den handlar också om oss människor. Varför är vi som vi är och varför gör vi som vi gör? Och hur spelar det roll när man pratar om affärsutveckling? Har du tänkt på att maskiner i den ekonomiska rapporten alltid står under investeringar och personal alltid står under kolumnen kostnader? Inte det är lite märkligt när man reflekterar över det? Inte anställer vi väl personal för att de ska vara en kostnad? Vi vill ju ha personal för att den ska vara med och bidra till utveckling och till affärer och till intäkter. Och ändå har vi en benägenhet att bara se personal som en kostnad. Och hur gör man då för att förflytta tankesätt och attityder och de faktiska pengarna från att vara en kostnad till att bli intäktsdrivande? Det här kan man göra genom ett synsätt, hur man hanterar humankapitalet. Och det jag kommer berätta för dig också, det är hur mycket är det lönt att investera i personalen egentligen för att man ska få tillbaka sina pengar. Så välkommen att titta på den här affärsutvecklingskursen.